då är man glad och förnöjd att stå på passet i skogen. Det är ju en fröjd, man bara väntar och väntar fast tiden blir lång. Ska älgarna komma någon gång? Man står och drömmer om att man en älgstek kan få. Man bara laddar och sedan så brassar man på. Man skjuter tuvor, man skjuter stenar, man skjuter trän och man skjuter grenar. Man skjuter allting som rör sig, det smäller i ett. Man skjuter rygg och man skjuter stubbar, man skjuter bum och man skjuter gubbar. Man skjuter så man blir alldeles svett. Och sedan vilar sig en liten stund varje skytt. Men snart så börjar det smälla på nytt. Man skjuter buskar, man skjuter stugor, man skjuter mygg och man skjuter flugor. Man skjuter allting som rör sig i skogarnas snår. Man skjuter kor och man skjuter hästar, man hela skogen med skott förpestar. Man skjuter allting som springer och går. I skogen sitter man sen både vardag och helg. Ibland så händer det att man skjuter en älg. Man skjuter bakåt och framåt och allt vad man ser. Man skjuter uppåt och nedåt på välkänt maner. Man skjuter krokigt och tokigt och avigt och rätt. På alla älgarna sätter man sprätt. Ja, det är härligt med älgjakten, saken är klar. Till skogen längtar man då både nätter och dagar. Man skjuter tuvor, man skjuter stenar, man skjuter trän och man skjuter grenar. Man skjuter allting som rör sig, det smäller i ett. Man skjuter rygg och man skjuter stubbar, man skjuter bum och man skjuter gubbar. Man skjuter så man blir alldeles svett. Och sedan vilar sig en liten stund varje skytt. Men snart så börjar det smälla på nytt. Man skjuter buskar, man skjuter stugor, man skjuter mygg och man skjuter flugor. Man skjuter allting som rör sig i skogarnas snår. Man skjuter kor och man skjuter hästar, man hela skogen med skott förpestar. Man skjuter allting som springer och går. I skogen sitter man sen både vardag och helg. Ibland så händer det att man skjuter en älg. Man skjuter buskar, man skjuter stugor, man skjuter mygg och man skjuter flugor. Man skjuter allting som rör sig i skogarnas snår. Man skjuter kor och man skjuter hästar, man hela skogen med skott förpestar. Man skjuter allting som springer och går. I skogen sitter man sen både vardag och helg. Ibland så händer det att man skjuter en älg.